När man är klar sen och så klickar man på finish och när man har gjort finish så tar man start här och då får man alla program och då har man Kodu Game Lab här. När man klickar på alla program så finns det då under Microsoft Research och då finns det Configure Kodu Game Lab och Kodu Game Lab. Så om vi klickar på Kodu Game Lab så drar den igång en introduktionsfilm. Den kollar uppdateringar först. Så drar den igång en film.